Thank you.
du åka med här? Ja då, välkomna ombord. Tack så mycket. Hallå, bästa öppna kapten på. Ja. Ja. Hej då. Så, hej då. Vände ni tillbaka på kartan tavlan sen. Ja, det är plötsligt. Okej. Ja, det är bra. Thank you.
bra tur. Bra, tack för att ni kom för att åka. Ja, så är det här. Du drar i handtaget där på sidan. Oh. Hej! Nej. Handtaget uppe på väggen. Ah! Ja. Hej. Då var det.